Med den bästa anmälningstiden 26.53 har vi Sara Ljudvik. Hon är 5. Från Ängelholm, Hanna Rosvall. 6. Där har vi från Höganäs, Ida Liljeqvist. 7. Helsingborgs, Ronja Wikström. Och banan nummer 8. Ifrån Strängnäs ser vi Rebecka Gustafsson. Klart för start, 50 meter fjärilsing. Finalheatet här och mittenbanan Junevik, bästa anmälningstiden var också snabbast igår när det gällde finalen på dubbla distansen. Då hade hon 59.40, vann för Hanna Rosvall och trean Hanna Eriksson. Får vi se hur uppställningen blir idag. Det är mittenbanan Junevik som går ut allra snabbast. Vi får även med oss Ida Liljeqvist på väg upp mot mål. Det är de här två tjejerna som det kommer att stå mellan. Först in Sara Junevik, tiden 26.54. Andra platsen till Ida Liljeqvist, 26.55, och en tredje plats, den hade vi här för Hanna Rosvall på 26.90. Avvaktar vi att resultaten är godkända, samtidigt presenterar vi det första seniorheatet. Där har vi då Rebecka Mattsson från Neptun bana 3, Therese Halsamma från Täby bana nummer 4, Emma Johansson Malmö bana 5 och Nathalie Lindborg från Malmö kommer vi att se bana nummer 6. Resultaten godkända klara och det är Junevik som segrar för Liljeqvist och Rosvall.